Jag ska nu beräkna x när p är lika med 44 så det betyder att jag ersätter p med 44 och får 44 är lika med 3x adderat med 8. Så här får jag alltså en ekvation. Jag tar och subtraherar med 8 på båda sidor. Så får jag 36 är lika med 3 stycken x. Dividerar med 3 på båda sidor och får 12 är lika med x, så då skriver jag det på så sätt att jag byter plats på vänster och höger sida. Så att jag får att x är lika med 12.